Jag heter Ronak och jag går på Ölands folkhögskola dokumentärfilmutbildningen distans, påbyggnadskursen. Jag bor i Haugesund, Norge. Och det här är mitt arbetsrum. Där är min ena katt som vill ha mys nu. Vad som är roligast med kursen, det är ju att få hålla på med film. Att få hålla på med film och få professionell handledning och få de andra klasskamraternas perspektiv. Roligt och väldigt givande. Vad som är utvecklande, det är den kreativa processen. Den är otroligt givande och hur mycket man lär sig i den, och att du kan faktiskt använda det inom andra kreativa processer, inte minst målning. Vad som var oväntat. Oväntat. Ja, att man kan faktiskt växa så mycket i sin profession, typ alltså i skapandet. Det var ganska oväntat. Att processen hör så mycket ihop med skapandet. Det är jag tacksam för.